Ja, välkomna hit till Expressen TV där uppgifterna om att Sam Allardyce sparkas som förbundskapten just kom in. Alltså uppgifter som kommer nu att Sam Allardyce alltså sparkas som Englands förbundskapten. Och det här efter ett avslöjande som tidningen The Telegraph har gjort. Med mig här i studion så har jag Robert Börjesson, reporter på Sportexpressen. Han sparkas. Varför? Det känns nästan självklart och med engelska mått mätt så har det gått oerhört snabbt. De har haft ett möte under dagen efter morgonens avslöjande och sen så fick han sparken nu på kvällen, så att det har gått oerhört snabbt. Han får sparken på grund av flera saker. Daily Telegraph har ju i smyg filmat honom när han hade vad han trodde var ett möte med affärsmän. I själva verket hade han det med journalister. Under det här mötet så har han erbjudit sig att hjälpa de här affärsmännen att kringgå regler för övergångar. Och för det skulle han då få miljonbelopp. Dessutom under mötet som filmades av Daily Telegraph så talade han illa om Englands tidigare förbundskapten Roy Hodgson. Härmade hur han pratade på ett ganska sådär dåligt sätt. Liksom härmade hans, fick Roy Hodgson att låta som han hade talfel. Han sågade den assisterande förbundskaptenen och pratade även illa om de engelska spelarna. Men jag tror att det absolut allvarligaste är det här att han mot betalning har velat hjälpa de här affärsmännen att kringgå FAs egna regler om övergångar. Och att han överhuvudtaget säljer sig själv då till de här affärsmännen. Han är den bäst betalda förbundskaptenen i världen.